Ja, det här är yngarn. Det är måndag. En vanlig dag på jobbet. Jag tänkte att jag skulle ta med er på en isjaktstur. Jag är alldeles själv här ute. Det är några kråkor bara och jag som tycker det är kul. Jag har lagt en bana, krysslänsbana. Och långt där uppe så finns det en flagga som vi ska försöka runda. Och sen finns det en flagga där nere någonstans. Det är länsmärket. Det blåser inte så mycket. Där kommer kråkan nu. Kan få med på film. Ja, ni ska få åka lite. Vi ska se hur det går med kamera och isjakt. Hoppas jag inte tappar telefon. Och så här ser ekipaget ut. En denjakt. Okej, vi sparkar väl igång. Ja, då drar vi. Filma. Ja. Trevligt. Nu försöker ta oss till kryssmärket. Ganska kul att åka isjakt. Ja, två meter per sekund då så det. Så här pågår det då. Märket. Jag slog lite tidigt, men jag såg inte märket.
märket här. Jag ska hitta märket här nere som vi ska runda, så jag måste göra en jipp. Vi har två jippar till. Då vill se. Från Yngarn. Hej då.